Ran it back. Okej allihopa, god morgon och välkomna till dagens video. Ja, det är inte god morgon och det är en video, men det är ingen video, det är ingen morgon. Vi ska där in till Linköping och köra det speciella dödsbowling. Ni som följer Fight to Media, om ni inte är Fight to Media, så vet ni att ni har kört dödsbowling. Där det går ut på att vi kör med en tärning och slår liksom 1-6. Beroende på vilken nummer man får så ska man kasta på en viss sätt. Det blir som en lite roulette typ. Det är bara att köra igång, eller vad säger du? Ja, så vi syns när vi är bowlinghallen. Ja, vi teleporterar oss in till bowlinghallen. Ja. Vi kör så här va. Hej och välkomna till bowlinghallen. Ni har sett för 4 dagar sedan i vår vlogg att vi skulle till bowlinghallen och köra dödsbowling. Vi har laddat ner en tärningsapp här och där trycker man så får man något. På varje nummer står det något man ska göra. Det kan vara fel hand framlänges, rätt hand framlänges. Du har ju det där pappret, vi vet vad vi ska göra. En fyra. Fel hand. Nej, fel hand. Jäkla pinsamt det här kommer vara. Ja, det var inte bra ju. Inte alls dåligt för 10 kronor. Inte alls dåligt för fel hand, Marcus. Det är bra. Okej, då kör vi. Nu är fyra fel hand nu för mig. Alltså, hur kör man ens med fel hand? En kvar va? Det här går ju bra ju. Nu blir den spänd. Det blev det inte alls. Ja men 9-9. Lika. Bara fortsätta. Kör. Oj. Vad blir det här för något? Jag tror det här har någonting med fel hand nu. Fel hand baklänges. Nej vad cringe. Bra försök! Men det där är ekonomiskt läskigt när man inte vill gå ut på banan. Nej! Nu har jag snitsen på. Jag ska kasta baklänges med fel hand i alla fall. Jag vill inte ha något svårt nu. Jag vill ha något enkelt. Eller allting är svårt då, men... Samma som dig. Baklänges med fel hand. Solid noll poäng här. Det står 18-9 mellan Gustav Vasa och Farmer Ass. Vem vinner? Men igen, nu kör vi! Nej, vi får hoppas på spärren nu. Det skulle vara fett. Jag vill vinna den. Attempt nummer 2. Fasen, bättre än ingenting liksom. Okej, nu vill jag inte ha en 4 för då kör jag om. 2. Vad kan det här vara? Baklänges mellan benen. 2 händer mellan benen så. Ja, vi kör. Så alltså, tänkte jag kasta ner det där hållet så att du inte skulle skruva sig. Så kör den rakt in i den här. Fick 9 poäng på första i alla fall. Ja, det är det. Nu ska jag få ner några käglar den här. Nej, inte. 2 händer. Ja, vänta. Ja. Typ 4, kanske 3. Det var mer än 0 i alla fall. Ah, inte igen. Det här är den cringeaste av alla att köra. För alla tror man är retarded när man kör bowling. Nej, numero dos. Inga kommentarer. Det här var helt värdelöst. Okej, okay, nu ska vi få ett bra nummer här. 3. Den har vi inte fått än, då måste vi kolla vad det är. 3 här. Sittande scotch shot. Kanske lite förklarat nu. Man sitter på rumpan och så ska man peta fram bollen mellan benen så här. Det här kommer ju se ännu mer retarded ut än alla andra som vi ser. Det gick snett. Det är dåligt för nu måste jag köra en till som här. Här borta. Ja, men bättre än 0 eller vad? Oh nej, det var ju den. Jag är ju ovig, så jag kommer ju se ut som en jävla Barbie-docka när jag ligger där. Vi kör då. Sittande skottshot. Jag har varit lite nervös att den inte skulle räcka fram till kägarna. Ja, nu måste jag köra en gång till.
Det är tur att vi tog en bana längre bort i alla fall. Okej, nu hoppas vi nästan på 1-6 med den om ändå inte har fått den länge. Den här vet jag redan vad det är, det är blindfolded. Man ser ingenting. Ska jag vända bak och fram på luvan kanske? Så, vända allting bak och fram. Svart position. Man ser ingenting. Va, gick den bra? Det var ju typ mitt bästa kast hittills. Och jag såg inte ens skit. Alltså det är helt kolsvart i det här. Man ser ingenting. Alltså jag var ju rädd för att jag skulle typ slänga iväg den typ så här istället. Man vet ju ingenstans vad man ska. Nej. Du är ju rädd för att hoppa ut på banan nästan. Jag ska bara vända på min tröja så fortsätter. Igen! Ja, sittande skott. Det känns som förr eller senare kommer vi bli utslängda härifrån. Ja, den här kommer bra. Vilken kork du gjorde! Hoppas på spärr, som jag antagligen inte kommer få, men det är dags för spärr. Två! Mycket fint! Okej, nu hoppas vi på något bra här. Den här är ju värst. Ja, det var rakare förut. Bra tecken! Den var ju... Spåa tvåan. Ja, nästan. Vad är det? Du vet vilken är. Är det sittande igen? Nej, du får köra om. Du har kört den så jävla många gånger. Man får köra en sak max två gånger i rad, kan man säga. Ja. Oh, det är dags. Alltså den här, man ser ingenting det här. Jag är lite nervös för den här faktiskt. Det var typ bra gnill i rännen. Jätteläskigt. Attempt nummer två. Den står inte i väg. Ja. Oh. Nej. Du är mer än det studsar upp och de petar ner. Ja, det här var svårt. Man tror inte det. Det är svårare än vad man tror alltså. Alltså det är jätteläskigt för man vet inte vart man går. Då är det min tur att köra. Ett blindfold. Okej. Det var snart kroten då. Nu kör vi. Man såg att jag gick in för den här. Jag försökte verkligen men det gick inte. Kast två. Ja. Jag fick ner några i alla fall. Bra för att vara baklänges. Eller bluan framför. Ja, jag börjar knappa in lite här i alla fall. Det börjar närma sig. Let's go! Ja, sex. Den första sexan för den här. Vad är det? Då måste du vippa fram mobilen och kolla vad sexa är för någonting. Baklänges med en hand. Alltså rätt hand. Den här kan funka. Inte helt omöjligt. Det här känns bra. Jävlar, den där droppet då. Jävlar, den här kan ha varit lite för långt. Den här gången ska vi inte slänga hela kulen. Det var lättare med fel hand. Okej, då kör vi. Jag har fortfarande dröjan åt fel hand. Ja, det blev det då. Jag tror att du inte fippar runt den här, för då hade det blivit bra. Men det kommer ändå inte bli något. Jag kanske ska dra några poäng, för jag drar ju snygg nyss. Det är lite äckligt, den här pelarna här precis bredvid. Den som när man svingar den här, man ska bara... Och så spräcker man den här väggen. Oh, spräcka kaklet skulle vara något. Kör rakt in i kaklet. Jag åkte ner precis i den här. It's no way. Det där var ju sjukt. Jag vet inte vad jag hoppas på, men vi hoppas inte på blindfolden för den är läskig. Baklänges fel hand. Ja, men den här har jag lite chans. All right, nu kör vi. Jag lutar lite för mycket där. Det är mycket sträck på tv-skärmen. Den börjar bli så jäkla varm. Nu kör vi, hoppas på ett bra här. Ska vi köra med näsan? Fem. Fel hand baklänges. Då måste jag tröja något rätt håll för annars skjuter mig dåligt. Ska försöka dra en bra. Det här är inte min grej att köra fel hand baklänges. Sju stycken då. Wow! Shit, du leder nu stort. Nej, vi måste öppna.
34-46. Ja, den där spärren gjorde ju allting. Ta en sipp utan nockon, gåmannen måste också dricka ibland. Jag kommer få en trea nu. Vad sa jag? Vad blir det nu? Ja, det blir ju din favorit då, att sitta med skogsson. Jag tror att vi får göra en sån här 5 gånger idag. Japp, det här kan gå bra. Nu ska vi få en spärr här. Satan! Jag slutar på 41 poäng på den här. Vi hinner typ en halv till. Ja, vi kör all in, sen ser vi vad vi har totalt liksom. Perfekt, stall i vrid. Jag hoppas inte på blindfold. Fyra, den var länge sedan vi hade. Är det baklänges? Nej, fel hand där. Bara fel hand framlänges. Ja, vänta. Jag har en bra idé för den här. Här ska jag det. Strike! Oh my god! Nu är det Gustav Vasas död. Serie nummer 2! Full serie! Oj, den där var snabb. Det här kom faktiskt inte jag ihåg. Baklänges mellan benen. Oh, den här har jag aldrig kört för. Den här blir rolig. Hur? Vart den där sned? De går snett där, fast man kör rakt. Körde ju mitt på den där. Den hade ju åkt ner i rännan innan han kom förbi pilarna. Jag gick också slätt. Jag är sämst på bowling. Se vad vi får för en siffra. 2 mellan benen. Skita kom hit där. Skita kom hit där. Mitt där! Vart andra? Vi skulle spela bowling på Ventures kantina istället. Ja, vi drar till Älvbacken. Drar en taco-baguett. Taco-baguett. Det är inte mycket kvar nu. Jag typ skojar klockan 48. 12 minuter då. 48 är det. Oj, nu har vi 7 minuter på. Bäst att köra här. Nu kommer vi bli 2. 1. 1. Blindfold. Det är dags. Blindfold. Nu kör vi. Åh, vad läskigt alltså. Varenda gång. Det känns som man ska slå i den där. 5 minuter kvar nu. Nu är det bara fullständ. Helt sjukt att klockan är 50. Det känns som vi börjar för typ 10 minuter sen. Jag kommer förlora. Fem. Fel hand baklänges. Där är jag. Vilken swang jag hade på det. Kör ett till försök. Ett bedre försök. Nej, det går. Strike på den där. Det där var faktiskt ganska nice. Bra, jag kollar redan. Oj, 2 minuter kvar nu. Det börjar bli varmt pulsen. Jag tror det är slut nu. Men ni ser ju klart och tydligt vem som vann. Det var ju faktiskt jag som vann. Även det var roligt. Det var mellan de där 2 strike-spelarna som gjorde att jag vann där alltså. Vad tajt det är så att... Nej, du får öppna upp här bak. Det här känns som att du vet när du tog fapsen tillsammans med båt direkt. Nej, men det här var nice. Det var svårare faktiskt än vad jag trodde. Vi ses där ute bara. Okej, så nu har du tänkt avsluta dagens video. Det var bra, vi var ute och körde, eller inomhus och körde bowling. Svårare än vanlig bowling, men där kunde ni räkna ut redan. Om ni gillar den här videon, tryck inte på inte gilla knappen. Tryck på subscribe-knappen. Tryck på ringbingbällan. Eskära och syns i nästa video. 3, 2, 1, fucking yeah!